Det första jag kände när jag fick min cancerdiagnos var att jag ville finna någon i samma situation som jag. Jag ville förstå hur livet med cancer kunde se ut. Vad ska jag äta? Borde jag träna? Jag ville leva mitt liv trots att jag hade cancer. Jag vet att många idag känner exakt likadant. War on Cancer utvecklar ett socialt community där patienter, närstående och överlevare kan dela med sig av sina erfarenheter, finna inspiration och ta kontroll över sin tillvaro. En plats där cancerdrabbade inte längre ses som offer, utan som hjältar.